Det som är extra roligt är att vi har ju tagit fram en unggris som är råvaran på Bockestore. Så vi har själva tagit fram en från en lantbrukare som heter Claes Hellström i Råda i Lidköping. Och som vi slaktat på Dalsjöfors och tagit hem till Källby och styckat. Och då har en helt unik grej, för det är inte så många som har unggris att sälja. Den är som råvara. Men den finns inte att köpa någonstans, så då har vi ordnat så alla kan köpa den runt hela landet. Det är lite kul. Sen har vi visat våra generella stora köttsantning med hängmörat, och vi visar vårt spanska sortiment med äkta spansk biotagris, och vi har amerikansk nötkött. Vi har hela vår brödsatsning där vi bakar bröd i Källby med mjöl från Berthe Kvarn. Och allt kan vi leverera till restauranger. Om man beställer dagen innan så får man det dagen efter.